motherfucker. Vi är tillbaka till Millhouse Hostel. Vi har gjort Machu Picchu igår och idag så har vi bokat buss till Puno och ett hostel i Puno. Och vi drar idag 10:00. Det här är sista dagen i Cusco. Nu ska vi bara på en promenad. Jag vet inte om det syns, fast det regnar som fan. Och det är jättesoligt. Vi visste inte vad vi skulle göra, så vi satt oss på ett café. Och tog av plasten. We're gonna go get some guinea pig. Vi ska checka Mars, vi. Hey, Alteo, where's the guinea pig? Gracias. Salud. Här har vi Mars. You wanna see the teeth? Oh my god. Look at this little monster. Hello. It's fucking crazy. It's some crazy shit. It tastes like chicken. You like it? Yeah. It's good. It tastes like the brown meat of chicken. Yeah. Leaving Cusco till Puno. Bus to Puno, bitches. Väntar på bussen. Here it is. Så jävla nice. De i Vietnams. Östermalm! Var är du, Stockholm? Alltså, håll käften. Vi drar till Arequipa. 04:30. Här sov vi natt i vårt hostels tv-rum. Schyssta rummet. Låt oss sova här när vi kom 5:00 på morgonen. Och sen så bara... Utsikt. Misty Mountain. Nu går vi längs gatorna i Arequipa. Och det är första gången som här kan vi äta. Det är första gången som vi kan gå i shorts och t-shirt i Peru. Santa Catalina by night. By night. Det här är verkligen the best shit ever. Vad blir det här? Det är 4,5 stjärnor. 4,5. Boll. Hur stor är det? Ser du inte, du ska hålla kärlek. Silencio. Wow.
welcome, friends. This is the Monterey Bay Aquarium. Again. Push den här gröten så att det inte är fint. Pojkes. Jag fan är så vad jag mår blå. Oh, very interesting. Oh yes, this is the best piece of art I have ever seen. Oh, so I like that. Oh, what is... Ja, 10 under 10 för det där. Vad tycker du? Dear client, you are responsible of your belongs. Please take off it. Thank you. Nu går vi här. Nice. Jag har ett jobb. Unlock. Vet du vad vi ska göra imorgon? Vi ska mountainbiken ner för Picchu Picchu. Picchu Picchu, och sen har vi käkat hamburgare och chillat. Nu ska vi dra till Ica. Vi ska till Ica, som Ica Kvantum. Samma. 37-38. Mot vårt hostel. Det har lite ont hals. Vårt hostel har ingen printer, så att vi måste dra hit för att kunna printa ut saker. Igår filmades det ingenting, för jag var sjuk och vi låg ut en gång och käkade. Men idag ska vi gå till, vad heter det? Coca-Cola. Så satsar du för skit. Det heter Hua Chica och sen China. Det här är måltiden innan Hua Kachina. I väntan på att få satsar för... surfat i Kuchikanaya eller vad fan det heter. Vår buss går om typ en timme, så vi måste bara dra på direkt. Ja, det är så fucking kallt. Vi väntar på bussen till Lima, äter vi middag. Vad är det smular? Klockan är 12 på natten. Ska inte vara hostel. Tänk om, vad fan tittar vi ens upp om? Igår var sista dagen i Peru, och idag drar vi till Miami. The palm trees, yeah. The palm trees, the motherfucking palm trees. Put me under, under. Don't you dare the palm trees. The palm trees, the palm trees. Just put me under them, please. Just put me under them, the palm trees. Yeah, oh, the palm trees, the palm trees. Put me under them, please. How many times won't you dare the palm trees? The palm trees, the palm trees. Just put me under them.
What time is it? 6:45. It's time to fucking go.